att han sätter iväg hela gänget. Så det är bra start på Alexandersson som kommer hela vägen upp till ledningen också. Olof försöker gå på ytterspåret och borta. Kommer Olof Borska av nere mot tredje fjärde platsen. Eller kan han komma tillbaka? Nej, det gör han inte. Utan det är nere på fjärde platsen i det här läget då. Men det är Jonas Larsson som klättrar upp emot andra platsen. Olofsson upp på tredje på luckan på insidan. Det måste Olofsson. Olofsson upp på tredje platsen. Han har fått kontakt kvar. Öster efter ut av Hampus Andersson. Andersson långt ut emot räcket där borta. Men håller i fjärde platsen i alla fall. Samtidigt som börjar ta sig till de andra platsen. Alexandersson med sammanledningen har ryckt undan. Han har fått stort försprång mot övriga gänget som jagar på där bakom då. Jonas Larsson är närmast bakom på andra platsen. Henrik Alexandersson från Alexandersson. Innan andra platsen sen då har vi satt upp sju stig och någon från SNK Eda. Därefter följt av...